var en tid full av konflikter, blod och hat. Andra världskriget. Under kriget hade radion en stor betydelse. Från den fick man reda på hur det lät till ute i världen. Men framförallt underhållning. Många stora artister som man kunde höra var bland annat Louis Armstrong, Bing Crosby, Sarah Leander eller varför inte Frank Sinatra. Och här är en bild från radiointervju med just honom. Här hemma kunde man ofta höra Edvald Persson. Jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv och sett människor komma och gå. Jag sett skördarna. Och Gulla Billqvist med sin då kända Min soldat. Hans byxor för smala och hans rock är för lång, men det gör detsamma för han är min soldat. Någonstans i Sverige. Und von jetzt ab wird Bombe mit Bombe vergolten. We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be.